Oj, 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 vilken match. Det är ju så häftigt när det blir slutspel och att Vetlanda lyckas ta den här matchen. Bra spelat här, riktigt bra spelat. Det är bra läge för 1-0 Västerås. Ja, det är ju en grym passning av Jesper Jonsson där. Och, Joneby och Sandgren drog den gången. Fagerström håller i. Tar sig fram också i första läget. Sen bryter Vetlanda, blir ändå bra läge här för Landström. Och det är 2-0. Ja, det är ju... Bringe. Bringe lyfter. Ja, det är ett bra lyft och det är riktigt fint av Vetlanda. Det är ju så snyggt. Han lägger den precis på klubban. Och där missar inte Joakim Andersson. Nej. Och det är en sån fin passning och så fin nedtagning. Tycker liksom Vetlanda när de går till anfall. De kommer fem stycken. Kolla vad det är här för Holmberg. Holmberg är fri för 3-1 Västerås. Tobias Holmberg. Ja, det där såg ju oerhört enkelt ut. Men det är ett fantastiskt bra lyft av Andersson. Ja, Andersson, han hittar ett skottläge Andersson. Kjellson tappar bollen och returen i mål. Ja. Nu såg inte Jocke Andersson ut att ha något i alla fall. Den där aktionen. Jonsson. Ja, så tag i den Engström. Eller var det Sandgren? Ja, Sandgren med bollen här. Hittar fram med den till Jonsson. Nu är det läge för Västerås och det är 4-2. Ja, ja, det är ju ett väldigt, väldigt snyggt mål. Ja, det var kraftiga protester på en gång från Vetlanda spelarna. Ja, det blir bortdömt det här målet. Ja, fortsatte 3-2 då. Nytt lyft in i straffområdet. Oj, och så Fedorov avslutar i mål! Nej, det är ju helt han hittar en kvittering, Fedorov! Och det är 3-3 efter 94-20. Och herregud, Lillis, vilket drama vi har i Västerås. Ja, men jag måste säga, det är ju det är fantastiskt bra gjort av Fedorov. Men man kan också fundera, vad gör man i försvaret? I... Så är det Fedorov som tar ett bra jobb defensivt. Mårtensson. Spångberg. Spångberg släpper den bollen vidare och Martin Landström! Oj, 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 vad snyggt! Västerås vinner, håll 2-1 i matcher. Martin Landström gör 4-3. Ja, det är ett snyggt mål. Och kanske i slutändan lite rättvis kan jag tycka ändå. Jag upplever ändå att Västerås har varit lite bättre över hela matchen. Ta nu hand om er, ha en fortsatt trevlig helg, så tackar vi som har jobbat med den här produktionen för idag och önskar er som sagt en fortsatt trevlig helg.